som sagt, vi har ju redan avverkat att bebisen inte är med här. Nej. Carolina. Tyvärr, det tyckte jag var lite tråkigt. Det hade varit mysigt att hålla i den medan du svarar på frågor. Det hade varit mysigt. Ja, det hade varit mysigt. Ja. Sen så har vi också berättat att det är alltid med dig ganska så här kaotiskt. Och, ja, det är det. Det händer mycket grejer. Jag blir irriterad direkt när jag kommer in här ju nu. Varför då? Nej, men alltså, jag känner att jag har fel stol. Jag känner liksom att energierna här är fel. Jag vill sitta där. Vänta. Vi kan prata om det. Innan vi pratar om det så ska vi lyssna på Axel. Yeah. För du ska få en liten backstory. Okej, tack. Varsågod. Tack. Ja, det kan sluta hur som helst. Där. Jag får rätt på grejen här i varje fall. Carolina föddes i Helsingborg men växte upp i Falsterbo. Det var just Falsterbo vid en busshållsplats faktiskt. Som hon senare upptäcktes av en modellagent. Och det mötet ledde till att hon kombinerade gymnasietiden med en karriär som modell både i Sverige och runt 16. Europa. 16 år tror jag att du är på den här bilden, va? Ja, 16 år. Häftigt såklart en resa men också en baksida. Hon har senare berättat om den mörka sidan av modelljobbet med både missbruk och psykisk ohälsa. Sen flyttar vi fram till 2004 och det stora publika genombrottet som ju skedde i det här programmet som vi ska få upp en bild på. Nämligen när Big Brother där Carolina springer ut som vinnare och plötsligt visste hela Sverige vem hon var. Och därefter så har hon haft många järn i elden. Vi har sett henne i Let's Dance, hon har skrivit böcker, gjort musik och tagit fram en egen parfym. Dessutom såklart en del jobb som programledare, inte minst tillsammans med den här kompisen, nämligen Carina Berg. Tillsammans så har duon bland annat programlett Förkväll, Idol och Sommarkrysset. Så massa tv har det blivit och dessutom film. 2012 ska det väl vara. Så spelar hon nämligen modellen Elin i filmen Blondie tillsammans med det här gänget. Och det var knappast en slump att vara Carolina som fick den rollen för regissören och manusförfattaren Jesper Gansland inspirerades nämligen av just Carolina när han skrev den här rollen. Men nu för tiden så förknippar vi henne kanske allra mest med en framgångsrik karriär som konstnär. Det har ni koll på. Intresset för konst har varit stort hela livet och kanske inte så konstigt det. Men tack på att mamma Agneta är skulptör och Carolinas morfars bror var målaren och textilkonstnären Lars Gynning. Mer information om Carolinas släkt, det vill ni ha och det kommer ni få, men på en annan kanal. Nu är nämligen aktuell som en av de släktforskande deltagarna i Vem tror du att du är? Som har premiär på Kanal 5 den 1 september. Oj, det här var ju lite läskigt ställe. Ja, här är avrättningsplatsen. Och han blev ju beordrad att gå hit, din anfader. Ja. För att han skulle sluta sina sista timmar. Kan du känna känslorna kring den här platsen? Jag kan känna väldigt mycket ångest här. Så nu ska du få känna hur han kände det när han stod här framför stupstocken. Alltså läskigt, obehagligt. Så obehagligt. Ja. Hur går det med att sitta i den där stolen? Nej, det går inte bra. Jag måste byta. Ska vi byta? Ja. Okej. Normalt sett så brukar alltså gästerna sitta där. Det var tydligen bättre ljus där, sa de. Men jag känner att det är bättre ljus här. Men du får förklara. De ljög. Nej, men det tror jag verkligen inte. Efter fem har världens bästa redaktion, så det tror jag inte. Men vad är det? Är det energier eller är du fåfäng? Nej, jag är fåfäng bara. Ja, okej. Så det är bara här. Jag känner mig bättre. Och varför är man snyggare där? Är det någon sida? Nej, jag vet inte. Det är sidan här. Jag tycker den är bättre här. Det är liksom, ja, det är mycket bättre. Jag visar aldrig den sidan. Är det sant? Nej, jag är känd för min snygga vänstersida. Vad är det, din vänstersida? Ja, den andra sidan visar jag aldrig. Men hur kom du fram till det? Jag tänker ju att sidorna ser ungefär likadana. Nej, det gör de inte till det. Har inte du en snygg sida? Nej. Det har alla. Ja, det skulle väl vara baksidan. Tyst med dig. Oj. Men du har släktforskat, Carolina. Nu var det ett tag sedan du gjorde det där programmet. Ja, det var ju verkligen det. Men var det någonting, det är ändå spännande. Alltså, så här, varför ville du släktforska? Nej, men, alltså, det är ju väldigt, väldigt intressant att se. Liksom, jag menar, vissa grejer som man har i sig kan ju faktiskt vara så att de kommer någonstans längre bakifrån. Alltså, och det jag hittade verkligen lite så här anledningar till varför jag är så här. Nej, men vadå? Och det var väl antagligen inte för att han blev... Vad heter det? Halshuggen? Nej. Men det är därför jag är sån evil person. Nej, men vad kan det ha varit då? Kan du avslöja någonting? Ja, jag kan absolut avslöja. Det var till exempel mycket, mycket präster i min släkt. Och jag är ju inte som en präst direkt. Nej. Men de hade ju många såna här...
De var väldigt synska. Okej, så du har en känsla av liksom, ja. För du är ju också väldigt andlig. Ja, jag är ju det. Ja, men jag är ju det. Och många av de här var väldigt hade väldigt mycket magi också som de använde sig av på olika sätt. Mm. Och allt sånt är ju så extremt spännande. Så att jag kände bara så okej, det är därifrån det kommer. Men och då är det faktiskt på min det är på min mormors sida, så det blir liksom som min mammas sida. Ja. Men var det för jag tänker så här, var du någon gång orolig för att det skulle komma fram någonting som du tänker att dina släktingar kanske helst skulle vilja att du inte kom fram till i tv? Ja, alltså verkligen. Det kände man ju alltså hela tiden att liksom, nu kommer det någonting som är så där, och det är ju vissa grejer som är väldigt så där. Jag menar, det var någon ju som begick ett sånt pass grovt brott så att han hamnade på fästningen i Göteborg. Och jag menar, det är väl jobbigt att höra att en släkting har mördat folk och sådär. Det är ju jobbigt. Men var det långt tillbaka? Men det var väldigt långt tillbaka. Det kan ändå vara det var liksom, men du vet, det var sådär. Det var hur många hundra år som helst. Men du vet, det är ju ändå det där. Det är väldigt spännande. Väldigt spännande. Och det är väldigt spännande på min pappas sida också. Att få höra om hans släkt. Jag vet liksom inte hur mycket jag får avslöja. Nej, men inte jag heller. Nej, alltså jag blev helt så att jag vill berätta. Men vi gör så här, vi struntar liksom i liksom dåtiden. Det kommer vi ju få se så småningom i programmet såklart. Mm. Men det är också spännande om vi tittar liksom, om vi blickar framåt, att du nu precis har blivit mamma till ditt tredje barn. Du är trebarnsmamma. Yeah. Du sa faktiskt till mig i pausen att någonting om förlossningen. Du kanske vill berätta själv. Ja, alltså det var en drömförlossning. Varför då? Nej, men det var en sån extrem. Alltså för att den var så otroligt enkel. Alltså den gick så snabbt och jag kände att jag hade sån kontroll på allt. Och jag så här, alltså jag sprack ingenting, får man säga det. Det får man verkligen säga. Det är väl en del av att det kändes. För det är ju bingo liksom verkligen. Och det var bara så här, alltså direkt när hon hade kommit ut så kände jag så här bara dags för en ny. Ja, du gjorde det. Ja, verkligen. Alltså så fort hon hade kommit ut. Men hur mycket tror du att det var liksom alla de här extrema glädjehormonsskjutsarna som man får när man precis har fött ett barn? Och hur mycket tror du faktiskt att, nej, jag tror att det blir en fjärde, det blir en fyrklöver? Ja, men alltså, för det intressanta är att jag har så många väninnor som har sagt så här, som har tre barn, som har sagt till mig liksom att, åh gud, alltså när du väl får tredje barnet, då är du nöjd sen. Då kommer du bara känna så här, nu är jag nöjd. Men jag känner ju inte det alls. Nej. Så att, ja, det kan vara så att det blir en fjärde. Det är ju helt fantastiska nyheter. Det är fantastiskt. Jag som har fyra kan säga att man är rätt nöjd när man har fyra också. Det är inte så att man blir mindre nöjd när man får en till. Nej, det är det jag menar. Man blir supernöjd, tänker jag, när man får en fjärde. Ja, men det är fint att kunna säga att jag har en fyrklöver. Mm. Det är det verkligen. Ja, det förstår jag. Så hur har tiden varit som liksom bebisförälder igen? Nej, men alltså, det var klart att det blev ju en liten, alltså första dagen så var jag ju bara själv med den lilla sådär. Och sen så kom ju de andra två barnen hem. Det är klart att man känner att wow, alltså att ha tre barn är ju mycket. Många liksom så. Men när man väl kommer in i det och liksom, de är ju så pass gamla nu, de är ju 7 och 9 och de hjälper ju mig jättemycket. Mm. De tittar säkert på mig nu, hej Alicia och Adele. Hej, hej! Och de bara, nej, mamma sa precis att hon vill ha en till. Ni argumenterar om sen när mamma kommer hem. Precis. Lagom till middagen. Precis. Vi får snacka om det helt enkelt. Det kan vi prata om. Vad händer mer nu framöver? Kan du ta det lugnt eller har du hela den här liksom hetsen? Nej, men jag har ju en sån himla bra pappa till mitt barn också. Mm. Som gärna hjälper till. Så att vi delar. Hjälper till, som är där. Som är där, delar ansvaret. Och som liksom gärna tycker att det är härligt. Och då så tänker jag att jag jobbar ju liksom igen. Ja, det gör jag. Och jag har ju utställningar som kommer nu och jag har ju mitt designföretag där det är jättemycket som behövs ritas och så vidare. Så att, och du poddar igen? Du är och jag igång poddar poddande, ju igång och det började jag med igår. Ja. Ja, med Carina Berg. Med Carina Berg, ja. Så att det är skitkul. Jag, liksom, jag verkligen känner att det är kul att komma igång fast jag har en liten bebis. Hur gammal är hon nu? Hon är 8 veckor idag faktiskt. Stort grattis. Tack Carolina. Så mycket. Nu tänker jag uppmana dig att... först och främst så vill jag säga att det spelar ingen roll vilken stol du sitter på för du är lika vacker på båda sidorna. Vad snäll du, tack. Och sen så vill jag bara uppmana dig att uppge rätt adress till taxichauffören nästa gång. Du är varmt välkommen tillbaka en annan dag, men tack snälla för att du kom hit. Tack snälla till det, tack.